Jo, så här är det. Lag och rätt i alla samhällen, överallt på hela jordklotet, där människor lever tillsammans, och det gör man ju nästan överallt, så finns det lagar och bestämmelser om vad man får lov att göra och inte göra. Och så måste det vara. Det är lagar och bestämmelser. Lag och rätt kallar man det för. Men nu ska vi gå över till den delen som det faktiskt inte finns lagar om, och det heter etik och moral. Nu ska jag försöka berätta vad det är. Moral, det är vad vi tycker är rätt eller fel. Jag till exempel, jag tycker att det är fel att ljuga. Det finns ingen lag som säger att man inte får ljuga, men jag tycker att det är fel att ljuga. Så att jag försöker faktiskt då att aldrig ljuga. Det händer väl ibland att jag gör, men jag försöker verkligen att aldrig ljuga. Det där är faktiskt en sån här moralisk sak som nästan alla samhällen pratar om, att man inte ska få lov att ljuga. Moral, det är det som är rätt eller fel. Det du gör för att du tycker att någonting är rätt eller fel. Det behöver alltså inte finnas några lagar om det. Det är moral. Och att välja att inte ljuga, för det finns ju ingen lag som säger det, det är alltså moral. Etik, det är varför man tycker att det är fel att till exempel ljuga. Jag tycker det är fel att ljuga, men då kanske du undrar varför det? Varför är det fel att ljuga? Då är det etik. När man förklarar varför man gör på ett visst sätt. Som till exempel varför jag väljer att inte ljuga. Etik är alltså varför du tycker som du tycker. Du måste alltså ha argument för din moral. Det är etik. Ja, och min tanke på varför jag inte vill ljuga, det är för att jag tror att jag gör andra människor ledsna. Jag tror att andra människor kanske slutar lita på mig, inte tror på saker jag säger även om det är sanning. Och det kanske är så att folk tror på mina lögner, då går de runt och tror på osanna saker. Ja, vad jag förklarade nu var själva etiken. Moralen var fel att ljuga. Etiken är varför jag tycker det är fel. Vad du ska få för uppgift nu av mig är att du ska fundera ut saker som du tycker är rätt eller fel att göra. Moral alltså. Men som inte står i lagen. Ljuga är ju en sån sak. Kan du klura ut någonting som du tycker är rätt eller fel rent moraliskt? Det är en bra fråga. Man får tänka noga. Jag tycker inte den är jättelätt själv. Vad du ska göra nu, det är att du ska skriva ner det här på en lapp med ditt namn. Och sen ska du skriva vad du tycker är fel att göra eller rätt att göra rent moraliskt. Du behöver inte skriva varför du tycker det. Vi ska börja med att titta bara på moralbegreppet. Du ska lämna den lappen till mig imorgon bitti. Så när vi säger hej på morgonen så får jag en lapp i handen av dig där du har skrivit vad du tycker är fel eller rätt att göra. Vi pratar alltså moral. Detta ska bli jätteintressant tycker jag. Lycka till, vi ses imorgon. Hej då! Vi ses imorgon!